Hej allesammans och välkomna till ytterligare en kalenderöppning. Och idag så ska jag visa er Yves Rochers adventskalender. Och den här är så vacker alltså. Jag tycker alltid att Yves Rochers kalendrar är superfina verkligen. Så att jag hoppas att ni är taggade på öppningen utav den här. Jag har också köpt en till er så att ni har chansen att vinna en här i videon också. Alla saker för att kunna vinna den här står i beskrivningen. Det är väldigt, väldigt simpelt. Så att jag hoppas att ni är taggade på att få chansen att vinna den här. Alla vinnare på de här tävlingarna som jag har på YouTube, de kommer dras i slutet av november när kalendersäsongen börjar närma sig sitt slut. Så att alla får chansen att få hem sin adventskalender lagom till 1 december. Så idag ska vi alltså öppna den här. Och jag har öppnat Yves Rochers, jag tror, det här är nog fjärde året i rad kanske. Och det här är verkligen en av de finaste de har haft. Låt oss se om jag kan böja tillbaka de här små flarparna. Ja, men den är jättefin verkligen. Så att jag hoppas att ni är taggade. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Så att du inte missar några av mina andra adventskalenderöppningar. Eller mina andra skönhetscontent som jag lägger ut året runt. Den kostar 549 kronor och är värd strax under 1400 kronor. Så det är ändå ett riktigt, riktigt bra värde. Men den är som sagt inte jättedyr. Så jag tror att det är ett väldigt bra alternativ till många. Och de gör ju så mycket roliga produkter. Så det brukar vara jättekul att se. Låt oss nu börja då med lucka nummer 1 i Yves Rochers adventskalender 2022. Det första som vi har fått är deras Mask Mousse Soothe Foam Mask med Organic Chamomile. De här typer av adventskalenders produkterna tycker jag är väldigt roligt. Det här är en typ av produkt som jag tror att jättemånga av er skulle tycka om. Det är en lugnande ansiktsmask som är superhärlig. Så det var roligt. Första luckan är alltså en ansiktsmask. Vad har vi tvåan där? 24 sitter upp och ner. Det provocerar mig ju så här lite alltså. Tidigare år, några år, inte förra året tror jag, men tidigare, så har Yves Rocher haft två kalendrar. En större också i typ såna här små påsar. Men jag har inte sett någon sån i år. Så att jag tror kanske att de bara kör den här då. Det här är lucka nummer 2. Alla kalendrar jag pratar om är också länkade här under. Och det är ju givetvis även den här. I nästa så har vi fått en handkräm. Och det här är deras Milky Almonds handkräm. Och den här är för det första, alltså deras produkter är så jävla fina alltså. Det måste man ju ge dem. Det här är deras handkräm och den här är jättehärlig. Den här hade jag bara, jag tog slut på min förra typ bara för några, en månad sen kanske eller någonting. Nu i somras liksom. Det är en väldigt rik handkräm som inte är för fet. Så den sjunker in väldigt enkelt i huden. Super nice, really pretty. Handkräm, ansiktsmask. Lucka nummer 3 är här nere. Längst ner. Aj, aj. Nästa produkt är då, åh den här är jättebra. Det här är deras Ultra Rich Shower Cream. Och det är deras Shea som är väldigt, väldigt rik och väldigt återfuktande. Får extra dry skin och de här luktar, Shea, alltså Shea produkterna bara från Yves Rocher, The Body Shop, alltså de luktar så gott. Alltså det luktar så gott och den här är jättebra. Storlekarna är inte jättestora i den här kalendern men som sagt det är en ganska billig kalender så jag förväntar mig inte heller så här, du vet, en hel hög utav fullstorlekar. But I like it, shower gel it is. Och mycket av de här grejerna kommer man ju kunna använda jättebra när man reser och så. Lucka nummer 4 är det dags för redan. Det går undan här idag nu, jag är ivrig. I den här så är det också en av de produkterna som jag tycker riktigt bra ifrån Yves Rocher också. Det är deras 2-in-1 micellärvatten. Det är som en, vad ska man säga, nej, makeup removing micellärvatten heter den. Och det är typ som en sminkborttagning mer än en rengöring tycker jag. Micellärvatten är en sån här grej som är väldigt populär för att det är så himla lätt att använda och lätt att få bort smink och så. Men jag hade inte låtit micellärvatten ligga kvar på huden. Det hade irriterat min hud, jag tror att det hade irriterat mångas hud också. Och kan resultera i ganska mycket såna här bumps, ni vet, textur i huden liksom. Så jag brukar använda det som en första stegsrengöring i så fall. Och givetvis perfekt när man är någonstans med inte rinnande vatten och så. I like that, good size as well. Vad var det där? 4. Då är det 5 här. Oh, i lucka nummer 5. I lucka nummer 5 så är det deras Reparation Balm Shampoo. Det är deras sulfatfria repair shampoo. Har inte testat den här. Alltså jävla gott den här luktar. Men alla deras produkter luktar typ svingott. Så att jag är, I'm not mad about that så att säga. Men jag har inte testat den här så jag kan inte säga vad jag tycker. Men det är alltid roligt med shampoo. Jag förväntar mig då också att det kommer komma ett balsam. Det är inte alltid säkert för alla kalendrarna. Men jag personligen tycker bättre om att testa
schampon och balsamen som är gjorda för varandra eller kompletterar varandra mer än att bara testa till exempel ett schampo och så. But I like that. Sedan är det lucka nummer 6. Oj oj. I lucka nummer 6 så är det fläppgift. Älskar när vi får lite smink. Gud vad fint. Oh my goodness. Låt oss se om vi kan öppna den här. Åh, vi har fått ett rött. Det här är färgen, det är ett satinläppstift i färgen 12 som är en klassisk röd. Väldigt, väldigt fin. Alltså jag har flera läppstift från Yves Rocher som jag tycker väldigt mycket om. Jag vet inte om det här är något speciellt bara för adventskalendern eller om den här finns. Men förpackningen är ju i alla fall otroligt, otroligt vackert. Kul med fullstorlek och kul också när det är smink tycker jag. Och det brukar de ändå vara ganska duktiga på i sina kalendrar tycker jag. Att man får några stycken fullstorlekar i alla fall. Lucka nummer 7, som sagt, det här är en av de billigaste kalendrarna som vi öppnar från ett märke så här, så det känns också nice. Lucka nummer 7, vad har vi här då? Åh, det här måste ju vara, det här måste ju vara, nu blir jag lite osäker på, ser att de här matchar, det här är Milky Almonds. Jag kanske ljög förut när jag sa att jag har haft precis den här, det kanske inte är den här jag har haft förresten. Milky Almonds kanske är den annorlunda mot deras vanliga almond. Det här ser ut nämligen som att det skulle kunna vara julkollektionen. Så nu blir jag ju såklart osäker. Oj jävlar vad gott. Väldigt, väldigt fräsch. Väldigt nötig utan att vara för tung. Och det är alltså en duschgel om jag inte sa det. Jag blev distraherad av förpackningarna, men som sagt, sjukt fin. I like that. Mandlar är ju, luktar ju också himlans gott. Gud, men jag är distraherad av vad det där var för nummer. Var det 7? Då var det dags för lucka nummer 8. Och där i har vi fått deras Ultra Fresh Cleansing Gel. Som är då deras rengöring för Normal to Combination Skin. Jag tror inte att jag testat den här av den anledningen att jag är ju himlans torr. Och kan inte använda för uttorkande rengöringar och så. Inte för att den här behöver vara det. Men ofta håller jag mig borta ifrån sådana rengöringar mycket som står typ att de är för combination eller oily skin. Eftersom jag är snustorr. Men bra storlek. Och som sagt, här har ni en helt klart ett bra rengöringssystem. Börja med micellärvatten, ta bort bulken av ditt smink och sånt. Och sen så går du in och rengör ansiktet. Bra storlek också tycker jag. Var det där 8 eller? Det kan det nog ha varit. 9 tar vi då. Oj oj, här åker det ut. I lucka nummer 9 så har vi... Åh gud vad fint. Det här är deras Go Green Nail Polishes som ska vara typ lite mer naturliga och inte lika mycket ja vad ska man säga, kemikalier. Allt är ju en kemikalie men ni förstår vad jag menar kanske. Ja, det ska i alla fall vara ett mer naturligt alternativ. Och de här är väldigt omtyckta. Jag gör ju mina naglar på salong nästan alltid. Men det här är i alla fall ett glitter top coat och det är jättefint. Alltså verkligen så fint. Kul också med en till fullstorlek. Fin färg på korkos också. Var det 10 eller? Då kör vi nummer 11. Oh my god. I lucka nummer 11 så har vi deras nattkräm i Elixir Botanique serie. Sleeping Care nattkräm. Apply in the evening. Det är allt jag får. Funkar för alla hudtyper står det. Så jag gissar att det här inte är en superrik nattkräm utan en mer en fuktgivande produkt. Tror inte jag har testat den här heller. Alltså det är lite svårt med Yves Rocher, de är ju ett sånt här märke som har ett otroligt stort sortiment. Alltså när jag säger att det är ett stort sortiment, då menar jag att det är ett stort sortiment alltså. Så, ja, så är det med det. Spännande ändå. Nattkräm, there it is. Nu vet inte jag vad jag var på igen. Nej, jag hoppade över 10. Det var 11 eller? Oj, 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 nu blir ni arga på mig igen när jag hoppar över saker. Det här är nummer 10, det var nummer 11. I lucka nummer 10 så har jag fått deras 3-in-1 cleanser, scrub och anti-blackhead med peppermint. Och den är för blemish prone skin. Återigen en produkt som inte jag har testat och inte kommer testa. Jag har absolut inte aktebenägen hy och jag har absolut inte... Alltså den är inte oljig eller så. Så jag kan inte säga det. Däremot så är jag lite rädd för pepparmint i hudvård. Alltså till ansiktet. För att jag kan uppleva att det är ganska... det är ganska starkt. Men det kanske man föredrar om man har en acne prone hud. Så I don't know. Men trevligt ändå. Jag hoppas inte att det är för mycket vad ska man säga, oily skin eller blemish skin produkter i. För då tror jag det blir svårt för folk att kunna relatera till kalendern. Men det är en bra storlek och jag gillar konceptet. So I'm fine with it. Vad kan jag ha öppnat nyss då? 11, 10. Då är det 12 nu då.
i lucka nummer 12 så har vi deras Botanical Balm Multipurpose Repair Care Leave-In for Dry Damaged Hair. Den här har jag testat. Och det är alltså en återfuktande hårmask för torrare eller skadat hår. Och som ni kanske vet, speciellt om ni har tittat på mina adventskalender, så har jag ju gått från svart hår till det här typ mörkare blonda på mindre än 2 år. Eller ja, nu är det väl ungefär 2 år, men jag har haft den här färgen ganska länge, så säg att det tog lite mer än 1 år att gå från svart hår till det här ljusa. Och den här är supertrevlig, har funkat jättebra på mitt hår. Så jag gillar den, den har jojoba oil i sig. Och den är också 98% naturlig, vilket jag kanske inte prioriterar, men jag vet att många gillar. Är det 13 nu då? Du ligger ju här. Hur kan man glömma bort en siffra så fort mellan luckorna, hörni? I den här så är det då dagkrämen i den här Elixir Botanique-serien. Den som vi fick nattkrämen i. De här är väldigt små, men det är 7 ml. Du kommer i alla fall kunna bilda din åsikt. Och som sagt, det är ju bra om man far runt och sådär. Trevligt, väldigt fina färg på förpackningen. Men I can't say that I know anything about it. Sorry. 14. I 14 så har vi... Det här måste ju vara en djurdoft. Det är Juicy Berries Bath och Shower Gel. Låt oss dofta. Åh! Åh gud. Det här luktar verkligen Juicy Berries. Riktigt bra namn. Jag kan inte ens förklara. Det luktar som bär, sött. Så gott. Kommer 100% att spara. Älskar när företag gör juldofter. Märken som Yves Rocher, Rituals, Body Shop och sånt gör ju i regel otroligt bra julkollektioner. Och det här är nog antagligen inget undantag. Luktar fantastiskt gott. Jag älskar också att spara de här. De här går faktiskt alldeles utmärkt att använda som typ av bubbelbad och så. Det ger väldigt mycket bubblor om man vill använda upp dem så liksom. Sen kör vi 15. Och i nummer 15 så har vi... Milky Almonds Scrub In Gel. Det är alltså en exfoliering till ansiktet som du ska använda 2 gånger i veckan. Luktar jättegott som sagt den här serien. Och det här måste ju vara julkollektionen, så jag måste ha fel på den där handkrämen. Att jag har använt just den. Men de har en annan mandelserie, eller har i alla fall haft. Som är ljuvlig, och den här är väldigt... Den är väldigt mild liksom. Lite söt, lite nötig, väldigt fräsch. Super nice. Tror många kommer tycka om. Vi får se vad som kommer här näst. 16 tror jag. I 16 har vi. Åh, den här är också jättebra. Den här har jag fått tidigare kalender och faktiskt köpt en full storlek av. Det här är deras Shine for Dull Hair. Det är som en vinäger för håret som man använder typ för att vad ska man säga, typ ge glans och djuprengöra håret lite mer. Skittrevlig. När jag pratade om den här första gången att jag inte hade testat den här, så ni bara, men du måste testa den, den är skitbra. Jag skulle dock säga att kom ihåg att inte få den här i ögonen, för den gör jävligt ont att få i ögonen. Det är som sagt ändå en vinäger, och andra ingredienser efter vatten är vinäger i den här. Så den här är skithärlig för att få superfin glans i håret. Så jag brukar inte använda den superofta, kanske var femte dusch eller något sånt. Så I like it. 17. Vi har fått ett läppbalsam. Lip balm i, ja, Juicy Berries. Samma som den där duschgelen jag doftade på nyss. Doftar fantastiskt gott. Älskar att få läppbalsam. Det är en sån här grej i kalendrar. Kan jag få för många? Nej, behåller jag nästan alltid alla. Ja, jag älskar läppbalsam. That is really nice. Och den från Yves Rocher är jättebra. Sen kör vi nummer 18. Alltså hur fina är inte de här kartongerna? De är verkligen så fina. I 18 så har vi Glow Scrub Awaken. Det här ser alltså ut som en skrubb för ansiktet. Jag är ju inte, jag vill hellre använda kemiska exfolieringar till mitt ansikte. För att jag kan uppleva att en skrubb med lite korn i, som den här är, kan vara lite väl hård på min hud. Med det sagt, pretty pretty. I like that for us. 19. I lucka nummer 19 så har vi, också i Shea då, så har vi fått deras Repair Body Lotion for Extra Dry Skin. Den här är
jättehärlig. Alltså så rik och härlig och god. Kommer definitivt att spara. Doftar också väldigt gott men ändå väldigt milt. Så att om man inte gillar skitskrikiga dofter så kommer man att tycka om. Tjejan. Gud. Vi börjar närma oss. Vi är på 20:e. I lucka nummer 20 så är det... deras Monoi. Åh, jag älskar Monoi-serien. De har en parfym med den som är... åh, den är så jävla god. Och för er som inte vet det, Monoi är ju en... man säger säkert inte så, men jag säger Monoi. Åh. Det är alltså en blomma, så det är en väldigt blommig doft. Men den är så jävla speciell. Jag älskar Monoi. De har massor i den här serien. Parfym, body mist, glitterolja till kroppen, body oil. Alltså, den här är ljuvlig. Alltså, gillar ni blommor så måste ni dofta på Monoi. Produkterna. De är riktigt bra. 21 så är det deras For Sensitive Skin. Är deras Sensitive Chamomile Light, The Soothing Light Cream for Sensitive Skin. Jag hade ju gärna sett att det var den rikare då. För att jag är ju, jag gillar inte light cream så mycket. Jag gillar en fetare kräm till ansiktet. Men kanske passar perfekt för alla som har lite mer normal hud kanske eller så. Sensitive Skin, good for us. Lucka nummer 22. I lucka nummer 22 så har vi fått en till mask för håret tror jag. Det står Repairing Mask for Ends with Reconstituting Jojoba. Lämna i skadat hår 3 minuter och skölj sedan ur. Aldrig sett någon gång. Jag tror inte vi har fått den här tidigare år. Luktar inte så jättemycket. Spännande. I don't know what to say. I like it. 23. Jag kliar näsan igen. Standard när jag spelar in. Där har vi fått en parfym. Vi har fått en 5 ml. Sur de la Lande. Har vi fått. En liten 5 ml. Åh, gud så gullig. Är det en... oj. Åh. Den här luktar så gott. Står det någonting om vad det är för noter eller? Floral Oriental Mineral. Perfume. Jag fick lite på hela fingrarna här. Luktar ljuvligt. Blommigt men inte så starkt blommigt. Den kommer jag också definitivt att behålla. Jag älskar parfymer. Jag tycker Yves Rocher gör jättetrevliga dofter. Så det är roligt. Och i lucka nummer 24 som är den sista luckan. Så är det en fullstorlek mascara. Vi har fått deras Intense Metamorphis. Mascara. Har inte testat den här. Gud vad roligt. Kul ändå att de fullstorlekarna vi fick är ju typ smink och sådana produkter. Och det tycker jag är jättebra. För att jag upplever att om man ska testa sminkprodukter så är det oftast roligare om de är fullstorlek liksom. Kul med fullsize mascara också. Något som jag tror att de flesta använder och så. Och jag menar mascara kanske på Yves Rocher kanske kostar 130-160. I don't know. Någonting över en 100-lapp i alla fall. Och det är en ganska good chunk av den här adventskalendern. Men det här är det som är i kalendern helt enkelt. Alltså jag tycker att den här var jättefin. Framförallt så tycker jag att den är fantastiskt vacker. Hela kartongen och så. Innehållet tycker jag är bra. Det är varierat. Det är lite till kroppen. Det är lite till ansiktet. Det är lite doft. Det är lite smink. Det är lite hår. En bra mix helt enkelt. Jag hade gärna sett balsamet matchande schampot. Jag hade gärna sett mer hudvården. Att den var mer typ till normal hy. Men det är väl bara personlig, alltså personlig preferens egentligen och ingenting annat. Så verkligen en super super rolig kalender tycker jag. Bra jobbat ifrån Yves Rocher. Och som sagt 549 kronor är ju inte supermycket för en adventskalender i det stora hela. Så det tycker jag om. Den är länkad där nedanför om ni är sugna på den. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och titta i beskrivningen där ni har chansen att vinna er alldeles egna adventskalender med Yves Rocher. Ha en jättefin dag nu. Hejdå!